Nyheter från Bear Bells. Precis landade på lagret denna gången. Cookies and cream. De slår ju sällan fel, Bear Bells alltså. Men jag tänkte för säkerhets skull att vi skulle ta ett litet smaktest på den här. A few moments later. Ursäkta. Bättre än förväntat faktiskt. De gör det igen alltså. Inne på hemsidan kan du plocka ihop din egen lilla låda och mixa bland alla smakerna som vi har av Bear Bells 6 eller 12 pack. Så in på lodishop.se och shoppa loss. Ha det bäst.